Kristin, ung svensk tjej i New York. Men då får jag skriva? Alltså det finns något jävligt fräscht i det. Easy tiger. Så här många var inte på din student. Det var för att jag inte har bjudit alla som jag knallat med. Säg ostkaka. Ostkaka! När jag var liten började jag skriva på en lista. En lista med 1000 saker som jag ska göra innan jag dör. Överst på den listan står det åka till New York. Och nu är jag på väg. Men du kan ju inte boka om när planet har lyft. Men jag kan inte åka hem. Nähä, varför inte? Jag kan bara inte, okej? Okay? Du får typ såhär fan ta och fixa så jag kan få bo här tills jag får min resa. Jag bara låtsas att det är min vindsvåning i New York. Det är staden som aldrig sover. Människor som lever dygnet runt. Jag känner möjligheterna. Jag känner... Slapp i ansiktet. Seriöst.